bara springa och hoppas på det bästa. Är ni med gubben? Ja, rock'n'roll! Jag kastar ingen av oss. De är precis utanför. Slänger dem där för att... Aha. Har du flashbang? Nej, jag har bara smoke och frag. Jag har molotov. I trappan. Springer jag för trappan. En smoke? Ja, jag tar den. Slänger en vanlig granat. Hon sitter under trappan, längst ner. Sitter. Ut, ut, ut. Han dog! Ejdal! Helvete! Jävla mång! Han är killad. 2 sekunder. Ja, hejdå. Ja. Han vill inte. Han vill inte. Ljus. Jag kan inte ljusa nu. Skitvapen. Backa, backa Niklas, backa så kan jag skjuta. Ja, det var inte så jag menade med backa. Okej, okay, jag springer ut istället då. Jag har fått den ordliga buggen, jag kan inte hela. Jo, du hela, han hela, tänk mig. Kan du få några andra runt om springer och skjuter bara? Nej, jag försöker. Jag tänkte att du vinklar lite bra, tack, ja. Jag tvivlar inte. Då kan inte komma ut där, då kan inte komma ut där. De måste springa igenom blåa. Det är den dörren. Jag hoppas på att sista cirkeln är på utsidan för då vinner. Om det är folk kvar inne. Jag vet inte om den blir mindre så här. Den kommer ju sänkas ner helt och hållet. Och då är ju mitten på utsidan tror jag. Ja, mitten kommer vara på utsidan. Jag sa det. Var är du? Det var jag. För att skapa lite sån där. Jaha, ja, det har jag ju. Ni ska fortfarande titta på dörren där han inte vill komma ut. De kan inte komma ut där, de kan inte komma ut ur den där dörren. Jag lovar. Niklas lovade att han, att jag skulle få skicka en handgranat på det. Ja, du vill ta andra dörren också. Mycket svångare så att det inte är. Ja, nu måste ni vara redo. Är det den här dörren? Den dörren. Stå så mycket i mitten i kanar bara. För cirkeln kommer minskas och minskas och minskas. Så vinner ni till slut. Winner, winner, chicken dinner. Det var ingen cirkel kvar.